Vad fan är det där? Ja, det måste ju vara något till skärmjäveln. Det lyser ju upp en jävla hellis. Tänk om det blir en storsatan smäll. Nej, det blir det inte. Han får ju ont i ögat. Ja, men det är som att man svetsar. Satan. Jag vet. Det lyser utav helvete. Jo, något. Får typ ont i skallen. Ja, men jag vet inte vad det är. Vad gör jag? Inte själv, men går det ju bra. Jo. Helvete. Någon kommer att tro att det är jävla... Vad säger du? Alltså, det måste ju vara syren eller någonting från skärmen. Det är ingenting i skärmen. Jag vet inte vad skärmen består av. Så det måste ju vara någon komponent eller något som exploderar. Från datorn? Ja. Ja. Det var det väl några resistor eller någonting. Kan det typ nätaggregat? Ja, det finns ju mycket till det. Hur länge ska det lysa? Så länge då? Nej, skärmen. Jag vet vad det lyser. Men skojar du? Det är skärmjäveln som lyser.